Så det blir alltså 1-1. Felix har alltså ett bollmiss på sista bojen. Tajt så jag förstår de här. Den leder i förlängningsmålet. Nej, då lite bättre. Lite helt annorlunda. Det är helt rätt igen. Gula goda svängar med alla man i pumpen. Emanuel Örtendal, 5-fältig världsmästare i den här grenen, går vidare till finalen. Felix Helgesson, oerhört snabbt, jätteduktig. Där han hade inte centimeter på sin sida. Han måste beundra Emanuel som har lagt av, som hon säger, men det är nog lite apostol.